hälsar Marcus Dahlberg, chef för kulturarvsenheten på Svenska kyrkan. Välkommen. Marcus sitter på den kyrkoantikvariska ersättningen och styr och ställer med det. Marcus har också en lång erfarenhet sedan tidigare från Riksantikvarieämbetet. Så här har vi en riktig potentat i frågan, får vi säga. Så vi kan få igång lite inspelare också. Och det är församlingar, pastorat som äger förvaltaren i kyrkliga kulturarvet. Jag uppskattade också ert inlägg och jag uppskattar konferensens tema. Också i min roll just som representant för Svenska kyrkans nationella nivå. Och i dessa dagar när vi faktiskt diskuterar det här med kyrkantikvarisk ersättning. För det är ju ett samtal mellan kyrkan och staten. Om de kyrkliga kulturvärdena och den kyrkantikvariska ersättningen. Och där är vi inne i ett väldigt viktigt skede just nu där vi väntar på den skrivelse som ska komma från regeringen i de här frågorna. I samband med att vi går igenom en sån här kontrollstation så lämnar också flera parter inlagor som belyser det här området. Vår rapport till regeringen heter Mötesplatsen 4. Och jag skulle säga att mycket av det som ni nu lyfter fram utifrån ett perspektiv som lägger ton på begravningsplatserna gäller i stort för det kyrkliga kulturarvet. Då det gäller kyrkantikvarisk ersättning så blir det mycket fokus på kyrkobyggnaderna, för det är framförallt dit som pengarna går. Och det här kommer vi säkert också beröra på flera sätt under dagen. Men begravningsplatserna är en del av det kyrkliga kulturarvet. Det är en väldigt viktig del av detta. Som sagt, pratar vi kyrkantikvarisk ersättning, då blir det fokus på kyrkobyggnaderna. Pratar vi kyrkligt kulturarv, så då ska vi ta in på helheten. Och det kommer jag också komma tillbaka till. Jag tänker ett sånt här, en sån här presentation. Västergötlands museums historia på 3 minuter. Kyrkogårdarnas utveckling på 1000 år, på en halvtimme. Ungefär jämförbart, men jag ska göra ett försök. Men jag tänkte inledningsvis ändå ge någon liten bruksanvisning till det jag kommer att säga. Nej, detta kan jag inte. Jag är inte liksom ett oskrivet blad där jag nu står här och talar, så att säga. Jag har en erfarenhet. Och jag är väldigt glad att få möta er här på Västergötlands museum, och jag tittade också igenom deltagarförteckningen i dag. Och där ser jag ju många representanter från lokala hembygdsföreningar
som var kyrkor som vi har besökt och verkligen granskat i minsta detalj. Nu är det ett bra tag sedan, 25-30 år. Men min avhandling som kom då 1998 och som lades fram vid Göteborgs universitet har då titeln Skaratraktens kyrkor under en eventuellt. Det handlar just om sockenkyrkorna här i traktarna. Den utgavs faktiskt av Skaraborgs länsmuseum, som det hette då. Jag vet inte om de fortfarande har kvar något exemplar i lager. Om inte så finns det säkert att tillgå på antikvariat. Är man jätteintresserad kan man också tala med mig. Men jag känner mycket för de här trakterna. Och det beror inte på någon slags allmän hembygdskänsla så. Det beror på mig. Jag är inte värst. Men jag älskar de här trakterna. Jag tycker de är oerhört spännande. Och ska man studera kyrkorna som materiell kultur så är en veritabel guldgruva. Och det framgår ju också av de här nya rövna klinikbarnen. En annan erfarenhet. Jag har jobbat under ganska lång tid vid Riksantikvarieämbetet. Och där så hade jag ett delansvar för vissa aspekter av ett stort projekt som hette Sockenkyrkoprojektet, kulturarv och bebyggelsehistoria. Och vi hade i uppdrag att teckna den stora bilden av kyrkornas utveckling i landet. Och det var också med fokus på kyrkobyggnaderna. De här kartorna som ni ju knappt kan skönja faktiskt, men i alla fall. Ni förstår ungefär vad det handlar om. Att teckna den breda bebyggelsehistoriska bilden kring hur kyrkorna har etablerats och utvecklats under nästan 1000 år. De här spridningsbilderna som finns i den slutrapporten för projektet visar på en fantastisk regional variation. Man skulle ju kunna tänka sig att kyrkan, jag menar, under medeltiden så var vi ju faktiskt alla katoliker. Svenska kyrkan är en senare företeelse. Men vi har hur som helst under hela detta förlopp haft en liturgi som vi ändå kan säga är gemensam i hela landet. I de viktiga bemärkelserna. Men kyrkobyggnaden, alltså det fysiska uttrycket för liturgin, varierar otroligt i tid och rum. Vid en given tidpunkt så kan en kyrkobyggnad se väldigt olik ut. Och det skulle jag säga, det är en sanning som vi också kan tillämpa på arbetsplatsen. Det är inga skillnad så att säga, den här regionala variationen. Detta sagt som någon slags bakgrund till det som jag nu kommer att säga. Det kan finnas sant. Vi börjar naturligtvis i medeltiden, det som jag också kan allra bäst. Och det här blir ju reflektioner kring några nedslag kan man säga i den här komplexa historien. Jag tycker det är viktigt att säga, om man ska börja från the very beginning, är ju att de kristna kyrkogårdarna och begravningsplatserna landar ju så att säga inte i ett tomrum, utan det finns ju någonting på plats redan när kyrkan blir en etablerad del av vår historia. Och det här kommer till uttryck på många sätt, och det här känner vi också säkert till och har många exempel på. Alltså relationen mellan den förkristna bebyggelsen och det kristna gravskicket, alltså det som kyrkan etableras i. Ett exempel från Västergötland, Flisdals kyrka, som är byggd alldeles intill en stor hög. Kung Rackes grav har jag för mig att den kallas, som jag inte kommer ihåg fel. En apsidkyrka från tidigt 1100-tal kan vi tänka oss. Och som sagt,
strax öster om kyrkan finns det en stor hög som fortfarande finns kvar. Det här kommer också till uttryck i fynd som man faktiskt då gör i kyrkomiljö, och det finns det också många exempel på. Det här är då en bild från tidigt 1900-tal, Sals kyrka i Västergötland. En runsten som man hittar när man river delar av kyrkan. Man tar tillvara den och reser den strax intill kyrkogården. Nu ska jag försöka komma ihåg hur den här stenen också lyder. Ja, då är det. Det är i alla fall en minnessten. Och när du kommer ihåg rätt så är det faktiskt ett kvinnligt namn där man säger att denna person reste stenen efter Toke, sin frände. Den har liksom en vanlig ordalydelse för en rest runsten, en minnessten. Så kanske ursprungligen har stått på någon ättebacke, det vet vi inte. Den minnessten, det har alltså inte en självklar relation till en faktisk grav. Utan det minner om en bortgången person som har betytt mycket. Säkert väl synlig. När den restes så småningom så hade den återanvänts när man då har byggt grunden till kyrkan. Och så det här minner ju då om den relation som finns mellan kyrkan och det samhälle som kyrkan är etablerat. Det äldsta gravskicket kan vi inte se med blotta ögat. Men det är känt genom arkeologiska undersökningar. Vissa tidigt övergivna kyrkogårdar har man kunnat gräva ut i sin helhet. Och då kunna observera hur man har haft en segregation mellan kvinnor och män. Att det också finns sociala hierarkier i hur man har använt de tidiga begravningsplatserna. Det här förändras redan under medeltiden. Och man ser att under den senare delen av medeltiden så börjar kvinna och man att begravas på samma sida. Och att man företrädesvis använder den södra sidan av begravningsplatsen. Alltså söder om kyrkan. Den här bilden som ni ser här, det föreställer Häggums kyrka. Också en värsköta kyrka. Och då, där kan du lägga märke till en intressant sak. Alltså avbildningen då från 1700-talet. Men man kan ändå ana att det här kanske ändå anger någon slags struktur av den medeltida kyrkogården. Och det kan se då att den här avgränsningen, den löper alltså strax norr om kyrkan och har en ganska stor utbredelse åt söder till. Vi kan se enskilda gravminnen, men det är ju inte särskilt många. Kanske förgängliga träkors. Men också någonting som faktiskt liknar någon form av gravbyggnad. Och som sagt en tydlig markering mellan begravningsplats och omgivning. Och det här var naturligtvis både av praktisk natur. Alltså att djur inte skulle kunna komma in på begravningsplatsen. Men det var också viktigt att faktiskt avskilja det som var en invigd begravningsplats och det som inte var. Nästa. De tidiga gravvårdarna, vi har ju sett då alltså en rest runsten, en minnessten. Men när vi kommer till 1000-talet så får vi faktiskt gravvårdar. Det finns en typ som är särskilt karaktäristisk och som brukar kallas för Eskilstuna-kistor. Och det beror på att man gjorde ett tidigt fynd i Eskilstuna där man också kunde rekonstruera hur den här gravvårdstypen har sett ut. Och man kan nästan likna det vid sarkofager, alltså gavelhällar, sidohällar och en lockhäll. Men det är ganska bräckliga konstruktioner, så jag tror inte att vi liksom ska tänka oss att den döde faktiskt låg i den här sarkofagen. Utom att det faktiskt ändå var en markering ovan jord och att graven fanns under jord. Det här namnet
Eskilstuna kister, det är, kan man nästan säga, missvisande. Den här typen förekommer visserligen i flera landskap, och det här aktuella exemplet är faktiskt från Öland, Köpingsvik, en central medeltida plats. Men de allra flesta fyndare kommer från Öster- och Västergötland. Vi har ett flertal fragment från Husaby, Kolansråda. Men ni kan ju också lägga märke till att stilen på den här gravvården ansluter ju helt klart till det som påminner, eller det som karaktäriserar de resta runstenarna. Men funktionen är alltså det. Man utmärker en kristen grav. Nästa bit. Ja, jag har också varit inne i denna heta fråga om legendsten. Och det skulle vi förstås kunna ha pratat om idag. Jag ska uttrycka mig väldigt kort. När vi kommer fram till 1100-1200-tal så har vi just i de här trakterna en karaktäristisk gravvårdstyp. Det har kallats omväxlande kantkristaller, liljestenar, stavkorsällor. Men det är en stor grupp av gravvårdar som finns just i de här trakterna. I övriga medeltida Sverige så är det ganska fattigt på den typen av gravvårdar. Det här är också skrivet om i min avhandling att det här är ett exempel, ett väldigt intressant exempel på nästan en protoindustriell produktion. Så man kan fundera mycket kring varför just här, varför just då. Men det vi kan lägga märke till jämfört med den här tidiga gravvårdstypen, de här Eskilstuna-kisterna, är att det här är en produktion som sagt som nästan är industriell i sin karaktär. Väldigt få av dem är faktiskt individuellt utmärkta. Det här är ett exempel från Rackeby. Och där står det två namn. Kvinna, man. Gunnar, nu kommer jag inte riktigt ihåg, men något så. Man har i alla fall tolkat det som kvinna, man. Men bara liksom utmärkt, och om man tittar på själva ornamentiken så framstår ju också själva märkningen som lite småfattig. Och man kan nästan fantisera, om man nu tillåter sig det, att man högg så att säga stenen först och att man kanske märkte den sen när man visste vem som skulle ha. Men det finns mycket funderat kring just den här typen av gravhävdar, och som sagt, vi ska inte fastna in det inte för mycket. Det här kan ju också följa under fortsatt medeltid som någon slags utveckling. Som sagt, den här tidiga typen av gravhävd från 1100-1200-tal som ofta är anonym, när vi kommer längre fram under medeltiden, och det här är kanske då 1200-talets mitt, så finns också en karaktäristisk monumenttyp just här i de här trakterna. Kistformade lockhävdar, ofta med väldigt långa inskriptioner som nästan berättar en hel historia. Just den här kommer från Näs kyrka i Västergötland, men finns idag i Historiska museets samlingar. Och har då legat som sagt som lockhävd över en undergivisk kista. Nästa bild. Vi ska ju vara väldigt medvetna om att det som återstår av gravvårdar från medeltiden är ett väldigt knappt material. Även om vi då kan säga som sagt att de här liljestenarna finns i flera hundratal i de här trakterna, så är det ändå en märkvärdighet att vi har kvar den typen av markering av gravvårdar, eller av gravar. Det har naturligtvis funnits andra typer av markeringar, men det vet vi väldigt lite om. Det har säkerligen varit enkla kors och trä. Det här exemplet hittade när jag tittade på lite gamla bilder i Riksantikvarieämbetets databas. Och det är också en tidig bild från Lerdala i Västergötland. De här gravkorsen har jag faktiskt inte sett själv. Men jag utgår ifrån att de på något sätt är omhändertagna och inte står på begravningsplatsen längre. Och där menar man då i den här kommentaren till bilden att det är smidenskors som är medeltida. Jag törs faktiskt säga att vi vill det där, måste jag säga.
Men bara för att visa att det ändå har förekommit enklare typer av markering. Under sen medeltid, då sker en utveckling där vi verkligen ser exempel på individuellt utformade gravhällar. Men det är framförallt över samhällets översta skikt och de finns koncentrerade i dom- och klosterkyrkan. Alltså Skara domkyrka, Barnhems klosterkyrka, franciskanerkloster, alltså där förekommer det ganska mycket av den typen av senmedeltida gravhällar. Och de är som sagt väldigt individuellt utformade. Om vi nu ska sammanfatta helt kort bara den medeltida utvecklingen. Det här är platser och de är tidigt valda och de har lång kontinuitet. I de här trakterna som vi är i här, där liksom sockenbildningen skedde under tidig medeltid, så är ju flertalet av våra begravningsplatser av medeltida ursprung. Men de har omvandlats, de har utvidgats, man kanske har nya lagt också gravplatser. Men det är en betydande del som har den här kärnan av det allra tidigaste. Men det kan vi då inte se som sagt genom gravvården utan genom arkeologiska iakttagelser. Vi har de här rumsliga sambanden. Det etableras inte i ett tomt intet utan naturligtvis det fanns en bebyggelse på plats. Vi har en könssegregering som också är väldigt intressant och som man skulle kunna prata mer om under den allra äldsta tiden, men det är då ett skick som upplöser sig under medeltidens lopp. De här tidiga romanska gravstenarna, alltså typ liljestenar, stavkorsällare. Vi har ganska många bevarade, men de är anonyma. De flesta har ingen inskription. Däremot under senmedeltid så ser vi som sagt det här med att vi får väldigt individuellt utformade gravhällar, ofta då över samhällets överskikt. Det var viktigt att avgränsa begravningsplatsen. Och den hade också naturligtvis sin egen arkitektoniska utformning. Det såg vi också från exemplet i Häggen. Nästa. Ja, några nedslag i det som då händer under medeltiden, efter medeltiden. Men då är det ju som sagt verkligen med betoning på nedslag. Och det är också del av en ganska generell historia som har beskrivits av många fler. Så det här är inte direkt nytt. Det här med att den kristne skulle jordas, skulle liksom grävas ner obränd. Det var ju då, det kom ju med kyrkan så att säga. För det så hade vi företrädesvis. Alltså att man brände den döden. Men med kristendomen så kom detta då att den kristne skulle lägga sin vidjord. Och det var naturligtvis också huvudregeln så att säga. Men det finns också undantag. Och det är framförallt när vi tittar på samhällets elit och hur man har valt att begrava sina döda. Där finns det framförallt redan under senmedeltid men också under 15, 16, 1700-tal många exempel på att man gravlägger den döde i kyrkan, under kyrkgolvet eller i ett separat gravkor. Det här är då från Jäders kyrka i Sörmland där vi finner väldigt många sådana exempel. Också naturligtvis i takt med att samhället förändras. Vi har en väldigt stor adel med dominerande jordegendomar i just Mälarlandskapen. Men det förekommer naturligtvis också här. Nästa bild. Ett annat exempel från Skåne, Vittskövle kyrka, där man redan under senmedeltid bygger till ett stort gravkapell på kyrkans sydsida. Och kapellet i sin helhet var bekostat och användes egentligen som ett privatkapell av den familj som då ägde den här närbelägna herrgården. Och i Vittskövle så har vi också praktfulla gravkor, praktfulla gravstenar som är lagd över den tidens mäktigaste män, så att säga, just i det lokala, regionala perspektivet. Det här med att gravlägga i kyrkan, alltså både att man hade liksom själva praktkistan synlig eller i ett underjordiskt gravvalv,
Det blev ju med tiden ganska problematiskt, som alla kan förstå, rent hygieniskt. Och så småningom så kommer också förbud mot detta, 1815. Men det är ändå en sed som dröjer kvar ganska länge efter det att det formella förbudet blir infört. Den här ökade medvetenheten om sanitära, hygieniska frågor gjorde också att man ofta valde att anlägga nya begravningsplatser. Det här är ett exempel, jag tror den heter Södra kyrkogården, det är Kalmar i alla fall. Jag är lite, ibland tror jag att den kallas för Slottskyrkogården. Och den ligger väster om Kalmar slott. Men det var då liksom en helt ny etablering. Man anlade en begravningsplats som hade raka linjer, breda gångar, växtligheten var väldigt viktig, alléer. Och det här blev ju också en uppgift då för människor som arbetade med parkmiljöer, arkitekter och så vidare. Så det här är ju också ett helt nytt inslag, någonting annat än det gamla som vi har fått. Ett annat exempel som jag själv tycker är väldigt spännande, men som jag vet egentligen ganska lite om, då det gäller själva begravningsplatsen. Borlunda kyrka i Skåne, en fantastisk kyrka från 1870 ungefär. Ritad av en arkitekt som heter Fredrik Meldahl, en dansk arkitekt. Kyrkan är fantastisk i sig, den omges av en begravningsplats med höga cypresser, alltså det är nästan lite medelhavskänsla på det. Jag skulle kunna tänka mig att detta faktiskt, att begravningsplats och kyrka är samtida. Men hur som helst, det blir en väldigt egenartad stämning på den platsen. Borlunda är ett exempel på där två gamla medeltida socknar rev sina kyrkor, byggde en ny på en ny plats, och där kunde man också då oinskränkt så att säga gestalta både en kyrka och en begravningsplats. Under 1800-talet ny betoning på gravmonumentens utformning. Det här är då från Örgryte gamla kyrkoplats. Örgryte gamla kyrka. Alexander Keeler, en industriman i Göteborg som naturligtvis då påkostar ett gravmonument till sig och till sina. Och vi ser också andra äldre begravningar, markerade gravplatser, monument, omramningar och så vidare. Så ser det ut under sent 1800-talet. Det här med samhällets övre skikt och att man har ett behov av att markera sin ställning. Det här är kanske ett ännu mer extremt exempel. Wallenberg som har en egen begravningsplats på Lindö, strax intill Ekerö. Och den här har faktiskt kontinuitet från 1600-1700-talet. Och har relation till en herrgård som Wallenbergarna har ägt. Men som man under sent 1800-tal, tidigt 1900-tal gestaltar på ett väldigt monumentalt sätt. Med alléer och med en gravbyggnad med kupol. Spännvidden är ju otrolig, både då det gäller regionala variationer och sociala markörer. Det här är då ett exempel från en annan ände av den spännvidden, så att säga. Den så kallade Rallarkyrkogården, inte långt ifrån Kiruna. Alltså arbetare som jobbade med banan och dog antingen genom sitt arbete eller på annat sätt, som då är begravda här med enkla träkors. Också en väldigt suggestiv plats. Det har redan nämnts det här med kremeringens betydelse och vilka effekter det faktiskt har fått. Det här med skogskyrkogårdarna är ju också ett exempel på hur det ena och det andra hänger ihop. Tidigare så har man kanske nästan undvikit
att ha liksom stora träd på begravningsplatser beroende på att man måste gräva ner gravar. Men med kremeringen så ger det också möjlighet att anlägga gravar betydligt ytligare, tätare. Skogskyrkogården i Stockholm är då ett exempel. Och det är också ett exempel på en helt ny genre av begravningsplatser som inte så att säga har någon anknytning till det här gamla som vi har. Och ytterligare ett exempel som redan har berörts. Alltså att man av olika skäl väljer att inte ha en individuell gravplats utan man söker kollektiva lösningar. Minneslundarna som vi har påverkat både de befintliga begravningsplatserna som finns kring de gamla kyrkorna och naturligtvis det man då använder nytt. En kort sammanfattning i denna rasande takt genom kyrkogårdarnas historia. 1600-tal, ja, det karaktäriseras mycket av det adliga, de här monumentala gravkoren. Men vi såg ju ett exempel också från Gillberga som är betydligt enklare, men som också naturligtvis tillhörde någon slags elit i samhället. Skaffa ett praktfullt gravmonument. Ökad medvetenhet om hygien och sanitet under 1700-talet. Att man flyttar ut i städerna från de gamla begravningsplatserna, anlägger nya. Man förbjuder begravningar inne i kyrkor, men att det dröjer innan det verkligen får genomslag rakt ut. Kyrkogården, begravningsplatsen som en grön oas som är gestaltad och planerade arkitekter, det är också ett vittnesbörd. Monumenten, det sena 1800-talet. Sekularisering, inflyttning till städer, demografiska förändringar. Ökad intresse för den skönhetsvärlden som faktiskt finns i begravningsplatsen. Och som man också utnyttjar när man använder nya. Kremering. Och att detta med nya gravskick djupgående påverkar begravningsplatsernas utformning. Bara helt kort några tankar kring det som vi har sett och det som vi då kan säga lite allmänt om kyrkogårdarna som kulturmiljö och kulturarv. Det här citerades, den här boken, Linnet stiger. En utmärkt bok tycker jag. Och där återger också Per Westberg och Anita Theorell fyra huvudpunkter så att säga för kyrkogårdarna. Fyra syften. Att sanitärt omhänderta de döda. Att förmedla kontakt med det eviga. Och det här är ju svårt att formulera. Men det är ju faktiskt sådana aspekter man finner i de här begravningsplatserna. Att göra sorgen hanterbar för den individuella genom att markera betydelsen av en avliden person. Och att också synliggöra faktiskt vilken social ställning som den personen har. Och det här är olika i olika skeden. Men de här elementen, då finns alltid där närvaro. Ja, det här är ju egentligen det ni också sa. Kyrkogårdar är meningsbärande platser. Kyrkogården är del av en kulturmiljö. Och det här är en bild som är hämtat från Sundersberg. Den har några år på nacken. Men där man också ser, så att säga, bortom begravningsplatsen. För det är ju en del av en kulturmiljö som också är större än själva begravningsplatsen. Men det är också väldigt intima samband mellan kyrkobyggnad och begravningsplats. Och det nämndes också av Peter att det man besöker är ju ofta avlidnas gravar. Det är där man har den riktigt personligt djupa relationen till en plats. Och att det faktiskt också hänger samman med kyrkobyggnaden. Känslan för kyrkobyggnaden som en symbol för denna plats. Och det här är djupgående hos oss alla. Det finns regionala
präglingar i det här stora beståndet av begravningsplatser. Det är alltså egentligen samma mekanismer som jag, den här inledande kartan jag visade om sockenkyrkornas etablering och hur man har byggt och byggt om och byggt till och allt detta. Alltså den aspekten finns också i begravningsplatserna, men kanske inte lika lätt att visa på en rikstäckande karta, men det finns där. Kyrkogården speglar sociala sammanhang. Det är en historiebok, som sades här. En inblick i gångna tider som ger relief åt vår nutid. Avslutningsvis, den här bilden. Jag har dragit över. Jag tittade på en hel del bildmaterial inför den här presentationen och gillade den här. Också en äldre bild, tidigt 1900-tal, Karlshamn, Carl Gustavs kyrka. Karlshamn som ju är, precis som sägs, en kustbunden församling så att säga. Med en kyrka från 1600-tal, ett närbeläget torg som kallas Fisketorget. Där kan vi också tänka oss då, att det är den typen av utbyte av varor och tjänster som har skett, så att säga. Begravningsplatserna är ju på något sätt liksom frusna. Men det är egentligen det här myllret av människor som också finns på begravningsplatsen. Just de här har nog passerat i vår tid ganska länge sedan. Och jag tycker också att det minner lite grann om det här som vi säkert kommer att beröra under dagen, det här med kyrkogårdarnas bevarande problematik. Som vi har sett i den historien så har ju kyrkogårdarna successivt förändrats. Det finns ingenting kvar att använda. Nu är vi i en tid då vi faktiskt också har andra verktyg, dokumentation. Och där, jag tycker att där ska vi verkligen ha en meningsfull diskussion kring hur långt ska vi gå när det gäller det fysiska bevarandet. Hur kan vi jobba för att på andra sätt också minnas det som vi vill minnas? Det kanske inte alltid bara det fysiska bevarandet som är det viktigaste. För vi kan aldrig frysa till det. Ja. Marcus. Jag tror vi kan vara överens om att Marcus är en auktoritet. En begravningsplats som i min församlingskyrka i Högarids församling i Stockholm, så finns ett kolumbarium. Och jag var förbi där och tittade, och det som tog udden lite grann av det, det var just att det satt väldigt mycket etiketter på de här små facken där man då efterfrågade gravrättsinnehavare. Och det förtog lite grann av stämningen, för det är en fantastisk fin byggnad annars, det ska sägas. Jag är lite tveksam till om jag ska finnas i en fakta i framtiden. Ja, tack så mycket. På programmet så står det att vi ska ha 10 minuters kort paus.